Det var en gång en gubbe som hette Petson. Han hade en katt som hette Findus. Kerstin. Hej. Hej! Jag kan titta på Petson. Personen ser ut som Mamma Mus. Vi har fått en konstig ko med konstiga små horn. När hon tror att ingen glor vinkar hon med sina horn. Kerstin, har du sett här? Kan man sitta här? Ja, det kan du säkert göra. Kan man sitta här, pappa? Det går bra, det tror jag. Det går bra. Vilka småhus det var. Jag kommer hoppa.